What's up allihopa, välkomna till en helt ny video. Yes! Idag ännu en Forza-video. Det är så shit vad taggad det är. Ja, det är så alla borde känna som ser den här videon. Yes! En Forza-video. Det är ni som vill ha det, det är ni som vill ha det. Ja, så att det, precis. Då får ni fan stå ut med precis. Det också. Och nu är det så här att den här challenge vi ska köra idag, den är så jävla kul. Eller jag tycker den är jävligt kul. Den är jävligt fartfylld är den. Nej, men det är det den inte är. Och det är det som är så jävla kul. För det är så här va. På den här fina dragstrippen som finns här. Så ska vi helt enkelt göra så att vi ska bygga den bil som tar sig långsammast från A till B. Ja. Alltså, reglerna är. Vi kommer starta ett event på den här också. Så att vi startar samtidigt och allting. Och man får liksom vem som vinner och torskar och sånt där. Och det man ska göra är att du måste hålla fullt. Alltså vi kör med tentbord så att det är bara att hålla in W hela vägen. Och du måste växla och så vidare. Du måste liksom köra så fort du kan. Får man tuna bilen? Alltså med tuning? Alltså får du ställa växlarna? Växlarna får du inte ställa. Du måste ha originalväxellåda. Måste man väl ha. För annars, kan du, annars så kan du ställa den så att den gör typ 1 km i timmen. Det är tråkigt. Eller ställa den så tungt så att den inte ens går framåt typ. Ja, precis. Och då är det ingen kul. För då handlar det om det som är bäst tun där. Men jag tänker att vi har originalväxellåda. Och då kan man ju säkert välja. Man kan ju välja bil ut efter växellåda också. Men vi ska försöka göra en bil som är den långsammast möjliga. Och vi måste hålla fullt och köra så fort vi kan. Exakt. Så det är det som är dagens plan. Och det kommer bli kul som fan. För att man vill ju komma först på drag race. Men nu ska man komma sist. Nu ska man komma sist. Det finns en del som är jävligt långsamma. Ska vi banna någon? Jag tycker vi bannar Isettan. Vad är det då? Men för att den är ju tråkig som fan. Den är långsammare. Ja, BMW Isetta. Ja. Om du går in och kollar på den så den är ju tråkig. Fan, det har varit helt plötsligt jävligt svårt. Var det du skulle ta Isettan eller? Ja, typ. Ja, men jag tänker att den är så överlägset slöast så att det här nu har jag valt den i alla fall. Den ser jävligt långsam ut men den kan vara snabb. Alltså den kan vara snabb för att den är inte tung. Det är det. Den är inte tung alls. Man satsar på att få så mycket wheel spin som man inte kommer fram. Ja, det kan man göra. Det är en taktik. Men det svåra blir att då kommer du snurra av dig. Det är ju det. Då kan du ju göra till dig så att du snurrar lite extra. Ja. Nu tror jag ska prova med den här jäveln. Den här är slö. Jag har redan en sån också så att... Ska se om man kan göra någonting med den här jäveln. För att den ska bli snabbare. Alltså det känns så konstigt att göra bilen så dålig som möjligt. Ja, det är väldigt konstigt. Vi ska se om det här ger. Satan. Kan kasta i den här rally-4. Blir helt plötsligt snabb. Den är så dålig. Den här är D100. Och med mina försämringar här. Så kan den inte, den kan inte bli sämre. Nej. Hade den kunnat det så hade den blivit det liksom. Okej. Där. Herregud alltså. Herregud, den ser helt brutal ut också. Ja, den är snabb eller? Ja, den ser riktigt vass ut. Jävlar vad slö den här är. Det är det. Ja. Riktigt slö är den. Ja, jag har en bra bit. Det tar en lång stund för mig att accelerera i den här bilen. Okej, det här är en långsam bit. Det här är en långsam bil. Vänta. Jag har inte ställt klart. Chilla.
Ja, det här är en slöbil. Det här är en slöbil. Oh my god, det här kommer vara helt sjukt. Vart är du? Är du där? Ja, jag är ute. Där. Ooh, vad är det där? Vad är det där? Det här är en slöbil. Det här är full gas. Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Vad fan har du gjort? Jag har gjort allt. Det är så jävla slö. Kolla här. Full spett nu. Ja, vad fan. Okej, vi kör då. Ja, vi sticker till dragstrip. Alltså, du ser ut som ett jävla handikapp med dina jävla rullstolsben eller vad fan du har. Utan, håller du fullt nu? Nej. Nej, jag tänkte inte väl. Jag tänkte inte hålla fullt. Jag tänkte inte avslöja. Nej, jag tänkte inte hålla fullt. Jag tänkte inte avslöja hur snabbt eller slö min bil är. Alltså, nu håller jag i för sig fullt. Det känns som att du håller fullt. Fan! Vadå? Hur fan kan det vara så jävla mycket långsammare? Ja, men chilla, vi får se på strippen alltså. Ja, jag får se alla växlar. Så man går igenom hela jävla... Man går igenom effektbandet och... All right! Nu är det dags! Nu är det dags, och alltså grejen att... Alltså shit, jag kommer vara långsammare än dig. Kom igen. Ja, jag börjar bli jävligt tveksam här. Hur fan kan du misslyckas på... Alltså liksom så här, du misslyckas på alla vanliga challenge att du ska bygga en snabb bil. Men när du ska bygga en långsam bil, då tänker man att då kanske det är din time to shine. Men inte ens då. Då bygger du en snabb bil istället. Snabb. snabb är den ju inte. Nej. Det är den snabbaste bilen jag bygger. Eller jag ska inte säga så mycket, vi har inte ens kört racet än. Ja, det är också D100. Okej. Okay. Nu är det bara håll in dubbelven nu då. Nu kör vi. Det här är en, ja. Nu är det bara smeta på. När ska man växa? Man växer på maxvarv. Ja, precis. Jag känner att nu är han fan vid stoppet. Jävlar vilken start jag fick. Ja, du är ju borta. Hej då! Alltså... Det där kan inte vara fullt! Jo, det är fullt! Det är ju helt orimligt. Nej, det är fullt! Jag lovar dig, det är fullt. Alltså den är svår att hålla på vägen, alltså den är så jävla krängig. Ja, jag har gått i mål. Jag vann i alla fall. Vann gjorde du inte. Ja, jag gick det ut på att komma sist. Såg ju fan dig knappt längre. All right, sådär. Boom. Jag har full spett i hela 39 sekunder. Hur fan är det möjligt? Vadå? Ser. Kan man hämna stenhårt? Men vadå? Ska jag säga hur jag gjorde det? Ja. Alltså jag gjorde bara allting som går att göra så att bilen blir sämre. Ja, jag med. Jag gjorde största fälgarna. Ja. Bredaste däcken. Men blir den skillnad fälgstorleken? Spelar den roll? Ja, de blir tyngre. Men de blir väl inte ens det? Blir de ju. Men det syns ju inte, alltså att det blir mer kilo. Jag vet inte. Nej. Det gör det väl. Jag trodde det i alla fall. Ja, därför gjorde det. Men jag gjorde bredare däck. Jag körde... fyrhjulsdrift. Ja, det körde jag också. Jag körde fjädring och så ställde jag alla hjulvinklarna på det sämsta möjliga. Jag kunde inte ställa någon fjädring, även fast jag har fjädrings. Nej. Ja, det var ju där du tappade, för jag har ju liksom toe in fram och typ så toe ut bak. Ja, jag förstår. Han jobbar ju lite emot mig. En till eller? Köra en ny bil. Ja. Jag såg en till bil som jag var jävligt sugen på att köra. Vi kör en ny bil. För jag såg en bil där som jag gärna skulle vilja... Jag skulle gärna vilja prova att köra en. Köra den så långsamt som möjligt. Mm. Nej, jag brukar också se några sådana, så tänker jag. Ja, den var lite dyr, men det får gå. Jävlar vad jag ska åka långsamt i den här. Oj, är det någon som har gjort ett penis livery? Känns som att det är... Inte helt okej. Okay. Ja, det där har vi demonetized. Den här jävla sjukaste delivery. Jävlar, det här livery, det är så här man flexar på damerna alltså.
Vill de inte ha en när man glider upp i den här, då vill de aldrig ha det. Då är du för ful, är du. Då är du jävligt ful, för den här är den här bil som alla vill ha. Ja, den här går inte att ställa in så jävla mycket. Den visar ju minst mer kilo när man gör större fälgar. Hallå? Yeah. Ja. Det här är schysst när man byter fälgar och det blir minus 125 kilo. Ja. Så egentligen, den här kommer typ inte ens vara slö. Till det är ju så jävla någon gör över. Den här kommer vara slö. Nej, kommer vara slö. Ja, men det. Jävlar, vad slö den här. Ja, min är inte ens slö. Jag kan inte ens modifiera mer. Nej! Jag kan inte ha en fjädring på den här. Nej, det kunde inte jag på den här heller. Okej, den här kommer vara slö, men jag tror inte att den kommer vara tillräckligt slö. Men den kommer vara slö. Nu. Är han slö? Nu. Nu så. Nu snackar vi. Nu snackar vi slött, eller? Ja. Okej. Ja, jag kommer ut med min bil då. Och vad säger jag? Vad har du då? Okej. Vart är det? Är du med? Oj, jäklar. Forzaton. Nämen. Ja. Nej, men lägg av, Kalle! Nej, är vi samma? Ja. Varför tog du inte Gucci-liveryt? Skämtar du, eller? Är vi samma? Ja, jävlar, vi kommer långsammare än din. Ja, nu får vi se vem som har byggt långsammast Unimog i alla fall. Unimog, ja. Vad fan händer nu då? Vad fan? Hur kan du inte välja Gucci-liveryt? Där blir jag fan... Jag väljer inte livery. Men ser man Gucci livery där, då är det skitsamma man brukar göra. Man väljer Gucci livery. Måste ju kunna flexa på folk. Ja, det går. Det går varvstoppar. Jag är på pumpstoppen med diesel. Den här kan man sedan dra till kryckan också. Nu, boom. Let's go. Ja, jag provar igen då. Ja, men jag... Waiting for players, 2-2. Boom. Va? Ah, oj. Nej, men nu råkade jag starta ett annat event, eller? Ja, okej. Joining event, står det. Joining event, står det. Launching event. Är du med där, eller? Ja, för fan. Nu så. Nu jävlar, nu är det grejer här. Alla vet att Gucci-trucken vinner. Ja, jag tror inte det. Ja, den kommer först, ja. Ja, nej, det kommer inte. Nu är det bara hålla stunt. Det är bara hålla stunt. Fan, min är lite vassare. Varför är min vassare? Ooh, min har lite sämre stats. Varför är min vassare? Ja, men det är, du har byggt en för snabb bil helt enkelt. Okej. Okay. Ooh, perfekt shift. Vad fan är du? Är din är snabbare. Din är lite snabbare. Din är snabbare. Varför är min snabbare? Ja, men skämtar du? Vi har ju samma bil. Men växlar inte du, eller? Jo. Nu, du myglar. Fyran orkar han ju inte ens. Fyran orkar inte. Han ligger bara på 51. Varför är du upp på fyran så tidigt? Växlar du vid varvstoppen? Ja. Ah. Jo. Skämtar du, eller? Ja, nej. Men summan av kardemumman då. Felix bygger sämst bil, helt enkelt. Ja, idag gjorde jag det. För att det var enda målet. Ja. Men i alla fall, fett kul att ni tittar. Och det var jävligt kul att göra den här challengen, även för att Kalle är sämst. Så, vi får väl hoppas på bättre lycka nästa gång för Kalle. Ja, tycker jag också. Ja. Det...
Men ja, som vanligt, lämna lite tips i kommentarerna om på vad ni vill se, vad vi kan tänkas göra. Vi tänkte, köra ut ett litet CS-game senare. Jag funderar på om vi ska klämma iväg något CS-game, försöka hitta något. Ganska vassa på CS, så det kan ju vara lite kul för er att se lite hur vi lirar där. Ja, vi skulle kunna köra, vad jag tänkte, vi måste kunna köra någon så här road to global, att vi börjar liksom nere i silver, liksom, botten silver. Det jobbar bara att du kommer aldrig komma till global någonsin, så det här är ju en oändlighetsserie. Säg inte så. Sen kör vi liksom hela vägen till global liksom. Det kanske tar, alltså, säg att det tar 30-40 games liksom, men alltså, det får ju ta. 30-40 games? Det får ju ta, det blir ju ett gäng videos, så kanske man kan klippa ner lite sådär och bara ta med highlights. Men... jag skulle säga 30-40 månader. Månader, what the fuck? Ja. Nej. Jo, bara sätta sig några kvällar, sen är man hemma. Sen är man hemma, det där är inga problem. Ja, kommentera om ni vill se oss göra en road to global, silver till global. Det blir svinkul, blir det säkert. Mm-hmm. Ja, det blir fett, kul. Men tills dess. Prenumerera. Så gilla prenumerera video. Och kolla våra andra videos. Ja. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Så hörs vi då. Yes. Peace.